Ja, vi sitter alltså på Kopjärk Rehab i Rättvik som har genomgått en ganska omfattande kartläggning av företaget. Och nu frågar vi just, vad tycker ni om det här arbetet för ert företag? Vem är du förresten? Jag heter Gusse. Gusse. Ja. Mm. Det som var jättebra för oss är att vi har fått ett bra stöd och ett uppvaknande, vill jag bara säga. Nej, men vi har stort behov av den hjälpen vi har fått från Dalalyft i det här. Och det känns stimulerande, motiverande att fortsätta arbetet som vi har påbörjat. Det känns jättebra. Mm, spännande. Vad tycker ni andra? Jättebra. Här har vi en till person. Ja. Hur uppfattar du det här jobbet som vi har gjort? Jo, det känns väldigt viktigt. Och som Gusse sa så är det ju. Att det ligger precis rätt i tiden för oss. Mm. Vi har alltså en av deltagarna här. Vem är du? Jag heter Pia. Pia, mm. Ja. Berätta det som du berättade. Jag känner ju det. Jag är ju ganska nyanställd här. Och det här har ju varit ett sätt för mig att få inblick i företaget som jag är anställd med. Ja. Mm. Jag liksom lär känna det.